Veistu hvað það skulle henga? Ja, ég haldi hvað það bara ætti við trú. Ég er þetta líka sem í bóðsina. Kronlókust. Kronlókust, ja. Ja. Bóðsins snur sig om en agente som grætir Jim Steiner, Stanford Tvær, og bæði frá foreldrunum til henni byrja að sutja að þeir få vinning på sjurtúi. Og kongurinn sér, hörður som eins agentina og hann vil sér hana så eisne og folk hörður om hana og Og de røyna å fortelle henne syrkjelige søver, syntjene syrkjelige sanger, hun græter og græter. Og til enda han så dør hun av sorg, og ta skammast og utfaltsjene hva det har gjort. Og så vil han stand min tidsjene opp av henne, så det skal minne deg og at det. Men så forteller ikke mer sammen om folk kjøper til bordet. Hashtag Free Britney. Den gramme konkurren. Han iver efter och han blir så rökare av Jim Stein och agenterna att han simpelthen dör av sina egna gratighet. Och här sitter öll 84 och teska att öppna röka. Hon ska börja läsa ganska första syna, ganska första förskon och så en skon. Och mitt oa. Det är så. Okej, okay, pröva. Høyre sorgar søve møyna, fra fyrden ur djupen dæle, tvei våre vugt, kyrven og vesali, av armare bøndar satt våre. Til vækraste døtter taimen ondest, i hettar ei fyrir ter fjæle, hvers eiu heldur enn djøkken skilt tar, byra djimsteina bor. Til skriva upp på en bestämd mat eller något som jag som ser gamla kvällarna som är helt det också en stolar som är synd att glömt det som inte snack brukar vi där. Här är 16 minuter som det är 16 vers i bordet. Jag har valt att göra det en tvejmån liten, blått och ljusaret. Mhm. Kvitt här? Jag vill ta en kontrast mellan tjänsterna som det handlar om eller og verna noe av dem, så at det forteller, altså myndene er fortellende, så det er så jeg skriver søvnene, og så setter jeg opp i hvordan jeg verser det å være, og hvordan det hva det skal snikva seg om, og så til første utgavene har vi finnet Cecil Kampmann arbeider vi med, så hun har gjort til å finne det at rymme og få rytmisk godt, og vi ønsker det på samme måte, jeg forteller hun Harry, precis vad det ska handla om och kvart och kusse. Many moons ago, deep in the green valley, two peasants were wed as husband and bride, a beautiful girl in their arms they would carry, who tears fell as diamonds each time that she cried. Det kommer bara till mig, jag kan inte förklara, men det är att jag speklar av tiden när man är roig. Og tingene som hendte i heimene, så tror jeg finner ikke uplass til disse båten. Jeg har alltid estet til at vi fabelen og eventyren, de ofte setter øye universal spørninger og trobelager opp for dere, og for dere å tolke. Og en som jeg har vært flere tusen år, eller som er en relevant idé. Om du skal nevne noe at han vidskifter noen som är uppe i tøyene, som är givet där och upplåstet till händan fablen? Missnöjde av känd folk som kom fram här var vi missnöjde av tar föräldron, eller av tar plats upp med alla, eller katt så fel att det är roi. Eller, ja, Me Too och Black Lives Matter och så är det cancel culture som är alltid väldigt avhörvärst. Att man vill helt bara släta förstvinna, så som om det inte händer. Vill du kalla det för en abadnabok eller hur säger du? Nej, jag vill helt säga att det är ägna till vaxen. Spårningarna som vi har spårat är ganska mera allvarsligare och mera ägna till inte äldre publikum, vill jag säga. Mm-hmm. Så att du inte kan läsa, att du inte kan gå något så om man läser för böterna? Nej, utan så att det ska ha mer än det.